Okej, nu börjar Oj, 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 Jakob börjar. Third plane. Ball Mario. Åh, vad heter det där? Ah, nice. Vad heter det? Jaha. Den har inte ben. Måste man se vad det är? Man ser ju vad det är, eller hur? Ja, men... Den är inte ben. Jo, ah, det var ett K. Det här är landningsgrejer. Ja, men det måste ihop. Jag skrev K. What? Men det här är fan... Planis då snart är prov. Jag bara kör på Planis. Håll käften. Jag vet inte hur man gör sån här. Oh my god. Mario. Standard. Nej, nice. Hey, heter det? Yes, jag lyckades. Först gjorde jag var sån där anvil, tror jag det var först. Det stavade jag. Innan han Färligt. Bra stavat. Ilt. Tror jag ilt. Och den här kommer ni bli jätteimpad över. Vänta, oj, där är en mun. Och så... Sådär. Ja, ni ser ju vad det här är. Så. Vad är det? Ja! Bra! Jaha, men jag skrev det, men jag råkade skriva, alltså, jag skrev mom istället för mother. Jag skrev... Jag trodde att det inte var det, eftersom att jag skrev mom, och då kom ingenting. Våra gissningar. Okay. Ni klagar inte nu, okej? Man vet att det kommer att vara dåligt när Jansson ska dit. Det är... Iman! I don't get it! Yes! What? Oh. Vad fan är det där? Alltså... Vad är det där? Bikini? Du, vad i helvete? Stop that. Den här är lätt. What? Nej. Nej. Jag kan inte göra tydligare. Va? Oh, det är fyra bokstäver, Fredrik. Jag skrev en annan. What? Ja! Oh, nice. Ja, oh, först. Alltså, erkänna att det var ganska likt. Nej. Lite. Det är ett triangel. Nej, jag kommer inte på det. Ramp. Ramp, jag skulle bump. Jag tror det var så. Erkänna att det var ganska likt. För kolla, han åker ju upp. Det skulle man kunna gissa på. Ja, tack, tack. Jag försökte i alla fall. Ja, oh, nej! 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 Jag tog fel. Du ritar alltid så långsamt, jag stör mig på dig. Fan, jag har så hög sensitivitet med min mus, och så kommer det bli så här. Oh shit. Killa. Jag vet inte hur man stavar det. Nice. What? Jävla ofta. Yes! Laptop.
Det var fan likt, alltså. Ja, nu när man ser det så... Jag ser computer, men vad fel. Det borde faktiskt räknats, egentligen. Mm-hmm. Det är samma sak som mamma borde ju räknas när det var mother. Nej! Planet, båda... Vi skrev exakt samma sak. Åh! Oh. Oh, vad heter det där? Nej! Nice. Va? Jag såg vad det var, det var bara att det tog mig en halv sekund att komma på vad det heter. Ching! Hur stavas det? Nära, Fredrik. Acorn. Acorn, är corn med R. Aha, jag visste att det var någonting med corn. Okej. Det här borde bli lätt. Very good. Men kom ihåg att fokusera på det du ska rita. Nej, för helvete. Skit den där. Skit den, okej. Sådär. Sluta. What? Två bokstäver? What? Vad fan är det? Fy. Vad fan? Jag fick det! Han fick rätt. Jag spammade och fick rätt. Alltså, ja, va? Men fusk, man får inte, alltså Fredrik, spamma inte, det är fusk alltså. Okej. Och nu vann du bara. Det är ni som spammade också. Nej, jag fan spamma i fusk. Fredrik, var fick du de där strecken ifrån? Ja. Jag tänkte liksom att de är ju inte liksom helt bra. Du kunde rita typ såhär, vet du det, musiknoter eller något sånt där bredvid. Nej, det blir... för CD-skiva har ju massor med streck på, så jag tänkte att det var bildäck. Det ser ju ut som en fucking bildäck. Ah, ja. Nu har alla fått medaljer förutom Fredrik.